Tratan femte åtta. Lösa ekvationen grafisk så har vi nu sett som ni ser här så har jag 5. Så vi tar här med x upphöjt till 2 är lika med 3. Så vi tar här med x. Så vi har två funktioner. Vi ska dra. Så ni ser här vi har två punkter. Vi får se f5 gesol heter den. Och sen f5 en gång till. X är lika med negativ 1. Och x är lika med positiv 2. Så vi tar exit. Och tar vi b. Har vi exakt samma där. Men vi har 4 där. 4 för den andra. Högerleden då. Draw. Där. Så gesol. Intersection. Har vi negativ 1 där. Och positiv 1. Exit igen. Exakt samma. Nej, det är inte det. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 3x. Subtraherar med 10. Är lika med 0. Så har vi delete där. Ja. Delete. Nej, delete. Så draw. Det är lika med 0 betyder att det är 0 ställe som vi tittar. Alltså den här. I är 0 så har jag vill jag ta efter här. Vill ni se Windows där? Oh, det var så. Standard kanske kan vi titta. Så draw. Och det är lite bättre. Det är lättare att se. Okej. Då har ni GESO. Den här gången. Det är inte intersection vi letar efter. Vi letar efter root. Så har vi f1. Den är första, negativ 2. Jag hoppas att ni ser det. Och den andra är positiv 5.